Så, Jonas härifrån Originalen på stan med min vän Vippen idag. Och idag så ska vi ställa två frågor. Det bästa som har varit i ditt liv och det värsta som har varit i ditt liv. Ja. Jag säger bästa i mitt liv. Ja. Det var att träffa min kärlek. Hon heter Lena Ek. Ja. Ja. Trevligt. Det är, och det värsta ja. Då i ditt liv då? Ja, det är bara att träffa dig då. Nej, ärligt nu då. Det är inte ärligt. Nästan då. Nej, men vad är det värsta du varit med om i livet? Ja, jag har inte haft problem. Nej. Det är bra nu. Jag har skött mig lite. Ja, det är bra. Ja, men det var två frågor för Vipen. Va? Det var två frågor med Vipen. Ja, har du något att hälsa våra lyssnare och tittare då? Vilka tittare? På Originalen på stan. Ja, det där då. Kan du fixa en tänder då med då? Det kan jag göra. Jag kan slå ut de andra på. Ja, jag har hört tänder när jag kommer. Ja, jag tror jag. Ja, men tack för att ni kollar. Ja, det var bra. Kanske då. Okay. Ja. Ja, nu har vi besök med Roland Larsson Andersson. Ja, Roland Larsson. Lars Gunnar, även kallad Vippen. Vippe, ja. Och nu är han hemma hos mig och hälsar på i Skärbacka. Och vi tänkte om vi ska åka bort och ta ett dopp sen då, imorgon. Ja, jag har bara strängt trosor. Ja, då får vi censurera lite. och idag så dricker, chockar Vippen kroppen och dricker kaffe här lite. Ja, det är klart. Ja. Men vi återkommer när vi är vid stranden då. Så, nu är vi framme i Vånga. Nu ska Vippen och vi, nu ska vi bada. Det här? Ja, jag kan bada. Du kan väl bada i de där shortserna sen, va? Ja, det är klart. Och sen så kan du få upp att låna ett par torra shorts av mig sen. Då går vi och badar. Ja, fan. Står han och kissar där. Ska vi gå och bada? Om herr Vippen har kissat färdigt. Kommer du bada då? Ja, det är rätt. Nej, det, då blir det förargelseväckande beteende, vet du. Ja, så är jag väl.